I förra avsnittet av Hur funkar det visade vi hur en 3D-skrivare fungerar och vi sa att vi skulle återkomma med att bygga en egen 3D-skrivarserver. Det är faktiskt precis det vi ska göra idag. Det här är Hur funkar det, din guide till vardagstekniken. Ja, Vi vill alltså bygga vår egen 3D-skrivarserver med hjälp av Raspberry Pi. Den här 3D-skrivaren som vi kollade på i förra avsnittet den ja. är ju gjord för att kopplas med USB direkt till en dator. Ja. Men jag vill kanske kunna skriva ut från alla datorer i nätverket eller kanske kunna skriva ut utan att behöva ha en kabel inkopplad i datorn. Eller det som jag tror att de flesta vill ha en 3D-skrivarserver till status för utskrifter. Det var inte det jag tänkte Nej. på. Jag tänkte på att slippa ha en dator igång medan utskriften pågår. Okay. Ja. Men i alla fall, vi ska bygga en sådan och som hårdvara ska vi använda Raspberry Pi. Och som mjukvara ska vi använda ett program som heter Octoprint. Men jag tror vi börjar med hårdvaran. Va? Ja. Det som vi behöver det är en Raspberry Pi ur B-serien. och De som är aktuella i B-serien det är Raspberry Pi 2B och Raspberry Pi 3B. Ja. Kan du berätta, tycker du jag ska välja en 2 eller en 3? Om du bara ska ha det till det här fallet så kan du absolut välja en två. Ja. Det finns inga som helst prestandakrav på att du ska ha någonting som är mycket kraftfullare. Nej. Fördelen med trean kontra med tvåan är att trean har inbyggt wifi. Ja. Så det beror lite på din situation. men Prestandamässigt nej, men vill du ha en trådlös, ja. Mm. Så, jag vill i det här fallet ansluta min 3D-skrivarserver trådlöst till min router. Därför väljer jag en Raspberry Pi 3 som vi har monterat där i. Eh, om du skulle vara så att du vill ha en 3D-skrivarserver ansluten trådbundet då kan du köra med Raspberry Pi 2. Men eh, vi plockar bort den. Det som vi behöver för att kunna få mjukvaran då, det är ju först någon typ av operativsystem system. Och vi kommer använda Linux-distributionen Raspbian som är en Raspberry Pi-optimerad version av Debian. Vi ska välja den senaste versionen som heter Raspbian Jessie. Och vi ska välja den versionen som är lite avskalad för vi behöver ju inte sådana saker som ett snyggt grafiskt gränssnitt eller något utan Vi behöver bara någon typ av serverfunktionalitet så att vi kan köra en webbserver på. Och därför ska vi använda eh, Raspbian Jessie Lite. Yes. Eh, det finns en färdig imagefil för just eh, Octoprint på Raspbian Jessie Lite och Den kan vi ladda ner via en sak som kallas Octopi. Yeah. Så jag tar och visar var vi hittar den. Eh, vi söker på Octoprint här på Google. Eh, kan vi kan gå in på webbsidan där och eh, ladda ner. Här hittar vi då Octopi version 0.13. Den klickar vi på ladda ner på. Och I sann shop anda har jag redan laddat ner den. Så eh, jag avbryter den nedladdningen och öppnar istället mina hämtade filer. Där ser vi att vi har Octopi Jessie Lite. Yeah. Den eh, ZIP-filen som vi har fått ner där den tar vi och packar upp. För I den så ligger då imagefilen och den imagefilen ska vi bränna till vårt Micro-SD-kort. Under tiden den packar upp, kan du berätta vad det är vi har med här? Jag har ett Micro-SD-kort på 8 GB. Ja. Och du har en IN-adapter för, att... eh, för att kunna koppla in den i min dator helt enkelt. Ja. Eh, utöver Raspberry Pi så har vi satt det i ett otroligt snyggt chassi. Mm. Eh, där har vi kamerastativet också tillsammans med Raspberry Pi-kameran. Mm. Så egentligen har vi bara satt den som en hållare och så har vi tagit ut sladden och ut för att hålla upp kameran. Ja. Så det tänkte jag att vi ska ha där. Vi har en USB-nätadapter mm. och tillsammans med en USB-kabel. Ja, och den här ligger på 2 ja. Och Det är eftersom vi kör Raspberry Pi 3, för den kräver ju lite mer ström än Raspberry Pi 2. Ja. Mm. Eh, nu har den packat upp, så jag tar och sätter i det här Micro-SD-kortet i min dator. En annan fördel också med att uh, ha en färdig image-fil för allting det är alla tilläggsmoduler mm. som finns på den. Annars får du installera separata varianter. Om du skulle vilja ha stöd för en kamera så måste du installera Jaha. de paketen separat. Okay. Så det är massa olika små grejer som de har lagt till tillsammans för att göra att allting ska funka direkt ur Vad start. Trevligt. För att bränna den här imagefilen som vi nu då har fått till mikro kortet så ska jag använda ett program som heter Win32 Disk och Länkarna till alla de här programmen de hittar ni självfallet i våra show notes. Så jag startar upp det. Sen går jag in här och väljer min imagefil. Och Den ligger i C. Användare. Kinika. Uh, hämtade filer, Octopi Jessie, Där har vi den. Så, och sen ska vi bränna den till D. och Det är då det här microSD-kortet som jag satte i där. Så Där har vi filen. Där har vi stället den ska brännas till. Då trycker jag på Write. Och Nu varnar den för att om jag har gjort någonting fel då skriver jag över. Då kör. <laughs> ja, ja. eh, så jag hoppas att jag inte har gjort någonting fel nu. Jag trycker på Yes. Och det här tar lite tid. Det tar någon minut att bränna den här imagefilen till vårt micro kort. Så Under tiden kan jag berätta vad de efterföljande stegen är. När den här har bränts till micro kortet, då ska vi börja med att ändra några inställningar i en konfigurationsfil. Därefter så ska vi flytta micro kortet till vår Raspberry Pi och göra några såna här underhållsinställningar som man måste börja med. Ja, Ja. kom igång. Ja. Sen kommer vi komma igång med själva Octoprint på Raspberry Pi. Mm. Och I den mjukvaran där måste vi då först och främst lära den att den här 3D-skrivaren finns. Så vi måste lägga till just den 3D-skrivaren. Eh, vi måste lägga till rätt profiler också för att skriva ut. Mm. Och sen tror jag vi är färdiga. Ja, det känns som det. Känns som det. Right, successful. Perfekt. Mycket trevligt. Då tar vi och stänger det programmet och öppnar upp själva eh, ja, det, det som har bränts till ja, och Här bland alla filer så hittar jag en fil som heter Octopi Network. Och yes. Varför vill jag gå in i den? Eh, Octopi Network är den filen som med nätverksinställningar helt enkelt. Ja. Och I den filen då kan du skriva in vad du har in för SSID och lösenord för att enkelt koppla upp det direkt på wifi. Precis. Så Jag öppnar den i valfri råtexteditor, till exempel Notepad++. letar upp eh, inställningarna för trådlös nätverk och de har vi här. Och Då får jag börja med att kommentera bort dem så att de blir Aktiva. Sen skriver jag in namnet på det trådlösa nätverket här, alltså nätverkets SSID. Och jag tänkte att vi skulle ansluta den här till Kjellnet 2,4 GHz. För det är det som jag är inne på just nu. Sen ska vi lägga till lösenordet också. Och jag vet inte riktigt vad lösenordet är så jag får kopiera det från min Last pass här. Sådär. Sen sparar jag den filen. Och nu när vi startar upp Raspberry Pi, då kommer den veta att den ska ansluta till det trådlösa ja, nätverket. Redan från början. Ja. Jag stänger det programmet också och matar ut Micro-SD-kortet. Sådär. Varsågod min herre. Tack så mycket. Då stoppar vi bara in minneskortet i parien. Ja. Och matar med lite ström. Mm. Så. Nu kommer den att starta upp. Ja, Och den behöver lite tid för att bota i början. Ja. Och Då ska vi göra de här grundläggande underhållsinställningarna. Och det första vi vill göra bland dem det är att eh, låsa den här serverns IP-adress. För i och med att det är en server vill vi alltid ha den på samma IP-adress. Det lättaste sättet att göra det är att logga in i routern och lägga till det som kallas en DHCP-reservation. Då vet man att routern kommer alltid tilldela den servern samma IP-adress. Så jag loggar in i min router genom att skriva in routerns IP-adress i min webbläsare. Och här för att skriva in användarnamn och lösenord. Det här ser lite olika ut beroende på vilken router man har men jag har en TP-Link Archer C9 här. Jag väljer avancerad. Går till nätverk. Och DHCP-server. Nu ska vi se. Titta! Här har vi då både min dator och Octopi. Och Octopi det är ju den där. Yes. Då ska vi reservera den här IP-adressen och det gör vi genom att lägga till en adressbokning. Så Vi tar Mac-adressen som alltså är den fysiska adressen på nätverkskortet i Octopi. Unika för just den datorn? Eller? Precis, precis. 2F Octopi i den Raspberry Pi hade jag skulle nog sagt istället. Så där, B827, EB, 2F, 51 och 26. Och IP-adressen som den ska låsas till det är då punkt 146 som den redan har fått. Och så kan vi kalla det Octopi. Aktivera. Okej. Okay. Nu kommer den alltid få den IP-adressen. Ja Behöver man starta om för den ska börja gälla? Eller? Nej, det behövs inte. Det behövs inte. Eh, vi tar därefter och och fortsätter med underhållsinställningarna i själva datorn. Och De kan man antingen göra genom att koppla in ett tangentbord och en mus till datorn och ansluta den till en skärm. Eller via SSH. Och Jag tänkte använda SSH den här gången. Kör man OS10 så finns det inbyggt SSH-stöd redan från början. Det gör det inte i Windows så då får jag använda ett litet program som heter Putty. Så Jag startar upp Putty här och skriver in IP-adressen till Raspberry Pi och Den vet vi ju nu att den är alltid 192.168.0.146. Då säger den att eh, den nyckeln här inte matchar och det är inte så konstigt för jag har aldrig laddat ner någon sån nyckel. Så jag säger bara ja. Och så får jag logga in i Pi. Och det som jag ska använda som användarnamn och lösenord då, det är det förinställda användarnamnet och lösenordet för Raspbian Jessie. Vet du vilket det är? Pi. Det är Pi som är användarnamnet och Raspbian. Det är det inte alls. Octopi tror jag de har Nej, Raspberry tror jag det är. <laughs> ska man kolla upp innan man börjar spela in. Eh, nu finns det en väldigt smidig konfigurationsmjukvara som vi kan använda för att slippa skriva alla kommandon själva. Och Den heter raspiconfig. config ja. För att kunna köra den så måste jag vara superuser, Så jag börjar med att skriva sudo och sen Raspi-Config. Då får jag upp det här vackra gränssnittet. Det påminner lite om en gammal goda tiden. Ja. Expand Filesystem det är det första jag vill göra. Varför då? För att image som är på minneskortet från början är gjort på en mindre minneskort. Och då kan du utöka det så du kan använda hela minneskortets kapacitet. Ja. Så oavsett om du skulle bränna på en 8 gigare eller om du skulle köra 16 gig så kommer du kunna få använda hela utrymmet. Mm. Så jag väljer expand filesystem och då var det klart. Sen vill jag ändra lösenordet. Ja, det vill jag garantera. Det här är ju lösenordet för själva användaren på servern. Vi kommer kolla på ytterligare ett lösenord sen så det är viktigt att hålla isär de här två. Det här är det lösenordet som jag använder för att installera mjukvaror och dylikt. Så jag väljer change user password. Och Nu får jag då skriva in mitt nya lösenord. Sådär, Super. då har det ändrats. Och du vill också lägga till kameran. Här. Precis. Och det här är ju inte någonting som man behöver göra. Man behöver inte ha en kamera för den här lösningen. Men du valde ändå att installera en kamera. Vad är det för funktion den har? Fördelen med den är lite rolig. Du kan spela in en timelapse på alla utskrifter. Mm. Eller framför allt, som jag brukar använda den till, är för att se status på utskriften. Ja. Du kan se hur långt den har kommit helt enkelt, mer än bara liksom progress bar. Och Framförallt om det är så att det har fått någon knut på filamentet så kan du se att den fortfarande skriver ut eller att om någonting strular så kan du se allting direkt. Ja, så jag väljer Enable Camera och Enable. Yes. Det var alla inställningar som vi behövde göra i det här gränssnittet. Så nu väljer vi att finish och starta om. Nu måste vi starta om. Yeah. Inte routern men vi måste starta om Raspberry Pi. Och Putty kommer dö nu så jag får starta upp det igen helt enkelt. Behöver du fler saker i nu. Jag skulle faktiskt vilja göra en sak till. Bara för säkerhets skull. Så Jag loggar in på 192.168.0.146. Open. Loggar in med Pi och mitt nya lösenord. Det här är inte någonting som du måste göra, men det kan ha kommit nyare mjukvaror sedan den här imagefilen gjordes. Så jag brukar alltid rekommendera att när du har gjort i ordning din Raspberry Pi, ta då och kör de här två kommandona för att få allting up to date. Och då är det sudo apt get update först och främst. Sådär, och när den är klar då kör vi sudo apt get -update upgrade så att vi får in alla de, de nya mjukvarorna också. Den kommer säga att den måste lägga till ytterligare 316 kilobyte. Hade utrymmer. du så stort minneskort? Ja, det hade jag. Så det är lugnt. Jag säger Y. Det är okej. Okay. Och där var den klar. Nu ska vi bara starta om en sista gång och därefter gå över till webbgränssnittet som ser lite roligare ut. Så jag skriver sudo reboot så kommer den att starta om. Eh, varenda gång som man startar upp den här servern nu så kommer den automatiskt starta webbservern Octoprint eh, och vi kommer kunna komma åt det som ligger där. Så nu behöver vi bara öppna en ny webbläsarflik och skriva in ip-adressen till servern. 192.168.0.146 och nu säger den att vi ska konfigurera åtkomstkontrollen. Och det här är ett nytt användarnamn och lösenord som vi ska skapa. Det är inte det lösenordet och användarnamnet vi kollade på tidigare. för Det var för att kunna göra inställningar i själva operativsystemet. Det här är för att få åtkomst till mjukvaran Octoprint. Så Vi väljer ett användarnamn och det kan ju vara till exempel Fredrik. Mycket fint va? Ja. Och så kan vi ta ett lösenord. Till exempel eh, foppa i eh, meter under. Foppa i meter under. Så. Jag kan lägga till det i min läspass sen också. Eh, keep access control enabled väljer vi då. Det här är för att du ska då kunna bestämma vem på ditt nätverk som ska kunna skriva ut det. Precis. Eh, om det skulle vara så att någon illasinnad person kommer in på nätverket kan de ju annars faktiskt förstöra 3 skrivan. skrivaren ja. Bra, eh, logga in. Fredrik? Nej, självfallet vill jag inte det. Ja, det har kommit en ny version av Octoprint. Den får vi uppdatera till. Update now. You want to proceed? Japp, yep, det vill jag. Det är lite roligt att den kommer en uppdatering när vi laddade ner imagen direkt från deras hemsida. Mm, väldigt praktiskt. Bra. Vad är det vi kan se här nu då? Här ser vi egentligen det grafiska interfacet eh, som man kan ha till Octoprint. Mm. Eh, här kan man se vad för serieport, eh, vad är det för temperatur just nu. Eh, man kan styra skrivaren, sätta den på och av värmebädd eller om man vill ha, eh, flytta på den bara helt enkelt. Bara, flytta mm. runt den. Ja. Eh, Dock så har ju vi inte kommit igång till anslutningen till själva skrivaren ännu. Nej. Så det är väl det steget vi får ta nu. Mm. Berätta för mig, vad ska jag göra? Eh, nu vill vi gå in under inställningen ja. och så vill vi ha plugins. Det finns färdiga plugin redan för M3D Micro. Så då får vi helt enkelt get more och söka efter det. Och där har vi det. Och Då är det en person då som har gjort den, alla inställningar som du behöver för skrivan just för Octoprint. Ja, Stort tack till Donovan6000. Install. Jag gillar verkligen den communityn som är runt det här, att alla delar med sig av sakerna. Ja, Hur mycket har du delat med dig? Men jag är inte så bra än. Det får ju vänta lite. Så, close säger vi där. Och så kan jag stänga ner den här också. Väl? Ja, mm? eh, nu vill vi egentligen starta om eh, pajen också. Ja. Och Då är det hela pajen och inte bara webbinterfacet. Okej, okay. och jag behöver faktiskt inte öppna eh, Putty igen för att göra det. För det Nej. finns en sån smart funktion här. Så Jag säger reboot. Yes. samtidigt kan vi koppla in USB. Eh, kommer från skrivaren till PI. Det, det tycker jag att du är helt rätt i. Och det spelar ingen roll vilken av portarna som du kopplar den till? absolut inte. Nej. Och där är vi tillbaka. Yes, och här kan vi nu se att Printer Profile redan har fått en Micro 3D. Mm. Uh, och, uh, vi kan välja att den automatiskt då väljer C port och uh, baudrate. Ja. Uh, save connections och uh, auto-connect on service startup är väldigt skönt. Ja. Så Då trycker jag på connect. yes. Uh, detecting baudrate kan faktiskt få förbereda sig lite där under tiden. För Jag tänkte att vi kan ta och kolla på de här uh, slicer-profilerna eller uh, utskriftsprofilerna som vi också behöver. Ja. För när vi sedan skriver ut då måste vi ha en sak till inlagt som vi inte har inlagt än. Och kan du berätta vad det är? En slicing-profil är det, är det som väljer hur du skär alla objekten i små, små lager. Mm. Så utan en slicing-profil som är anpassad efter skrivaren så går det inte att skriva ut. Då kan det vara så att den tror att skrivaren är så här stor fast den är egentligen så så mm. kommer allting bli fel. Så vi måste göra några sista inställningar på det också. Ja. Och de Kanske du gör själv, men jag skulle gärna vilja sno någon annans. Yeah. Och du tipsade mig om att jag faktiskt kunde hitta några sådana på GitHub yeah. som Adafruit har laddat upp. Yeah. Så vi tackar Adafruit och lånar deras inställningar. Så Jag laddar ner den här m 3 d filen Spara längst om. Sådär. Där har vi den. och Då borde jag nu kunna gå in i Octoprint och lägga till den. va? Ja. Yep. Och Då har vi den under... Pam, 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 pam. Kan det vara Cura? Eh, Cura engine Ja, titta. Mycket riktigt. Import profile. Browse. Och så väljer vi den. Och confirm. Och I den versionen av Octoprint som eh, finns just nu så är det tyvärr en bugg som gör att eh, gränssnittet inte uppdateras när jag trycker på confirm. Förhoppningsvis är det fixat till dagen då ni kollar på det här filmklippet. Men eh, vi kan ignorera att den buggen finns, välja save och sen faktiskt bara starta om Octoprint för då kommer de här profilerna att vara inlästa även om det inte verkade så. Där är vi tillbaka igen. Ska vi kolla så att de verkligen blev inlästa? Eh, vi går till Cure Engine och tittar. Där är de. Fint. Ja. Bra. Vad gör jag nu? Eh, nu, kan vi, nu ser vi att den inte har connectat. Mm. får du se till att den gör det där bara. Ja. Nu är den avsluten. Mm. Eh, vi skulle kunna kolla på control. Ja. Och Här ser vi då faktiskt en live-feed direkt från eh, kameran. Ja, titta. Otroligt smidigt. Kan Vi vinkla in där lite tjusigare. Så, vi kan... så kan man följa utskriften samtidigt. Ja. Eh, och jag kan även från de den här panelen styra allting som jag vill kunna ja, styra. Exakt. Och, eh, för skojs skull kan du ju köra runt med eh, piltangenterna redan. Flytta. Uh, vi ska se här. De är aktiva. Ja. Det är lite kul bara det. det. Jag har ju min webbläsare inställd på att eh, aldrig köra plugin utan att jag först godkänner det. Så, eh, det. Det var det jag trodde jag skulle vara tvungen att aktivera, men den här mm. gör det alltså utan plugin. Yeah. Det älskar jag. Ehm, ska vi ta och kanske visa också hur man skriver ut någonting? Ja. ja. Ehm, och det första jag måste göra då, det är att ladda upp en fil. Och I förra avsnittet av Hur funkar det? så kollade vi på när vi skrev ut en skruv. Mm. Ska vi köra samma skruv nu också? Vi tar samma skruv. Så jag laddar upp den. Ehm, ska se här, vad gör det? Du kan enklast dra och släppa till filen rakt upp och ner. Bara. Okay. Då kollar vi i hämtade filer. Och där har vi skruven. Ja, den ska bara kunna släppa dit. Fantastiskt. Slicer, Cure Engine, ja. Base Slicing Profile. Här beror det på vad vi har för typ av filament i. Då. Ja. I det här fallet ska vi skriva ut med PLA. Precis, Det är det som vi har installerat här under som vi visade i förra filmen. Eh, printer profile. Det är Microm 3D. Ja. Eh, det... det här är vad G-koden ska spara till. Efteråt mm. kan vi se vad det finns för alternativ. Eh, men egentligen, vi, när vi slicer kan vi egentligen starta utskriften direkt. för Det tar lite tid att slica. Mm. Så kan skrivaren starta själv när den väl är klar med det. Ja. Då tar vi start-printing. Ja. Det här känner vi ju igen från den andra mjukvaran. Det ser väldigt bekant ut. Ja. Jag tror att vi, kör på, att vi kör medium quality, medium fill här. Raften behöver vi faktiskt inte i och med att Nej. vi hade en stor kontaktyta på undersidan. Vi kan kolla här under advanced settings också. urs, den vill jag inte kolla på. Mm. Mycket bra! Fördelen med den här kontra med de andra här kan du ändra printing speed. Ah. Så här om vi då skulle vilja speeda upp allting istället så kan vi öka den här upp till ungefär 50 mm per sekund. Ja. Men det man ska komma ihåg är att om man ökar hastigheten så får det en konsekvens. Ja, det blir lite slarvigare. Framförallt så kan man få ytterkanten kan bli lite... Ja. Kan man säga grov. Mm. Så Där får man väga fördelar mot nackdelar. Vi kör Next. Då laddar den modellen. Och Vi ser här att den är lite väl stor. Den får inte plats i M3D Micro. Så jag tror att vi tar och gör den lite mindre. Ehm. Kör vi den på 0,3 förra gången. Ser ut, ser fantastiskt tjusigt ut. Oh, Jag kan till och med välja färg på skrivaren. Huh. Så, slicer vi den. Yeah. Uh, och, uh, filament Temperature 215 grader det har den ju redan hämtat in. Wavebonding ska vi ha på det? Yeah, nej. nej. Plint. Wavebonding är det första laget när den åker och gör som uh lite upp och ner samtidigt men den ska trycka ihop mycket, mycket bättre på första laget. Då. Ja. Mm. Mycket bra, nu slicear den. Under tiden kan vi kolla här i g -viewen. För här bör vi viewen nu... Nej, det är klart, vi kan inte det se inte, den. Vi den har inte den här genererat G-koden än. <laughs> eh. Vi kan kolla på timelapse. Time ja. Här kan vi sätta på timelapse-mode istället. Mm. Eh. Och, sätter vi på timelapse så kommer vi kunna få en timelapse på alla utskrifter vi gör. Ja. Och Då ska man tänka på att ha lite större eh, minneskort än ja. kanske 8 gigabyte. Eh, jag kan också nämna att eh, jag behöver inte ladda upp filer varenda gång jag ska skriva ut någonting. Utan jag kan ju ladda upp många filer och kan ha många sliceade filer liggandes också. Absolut, och då, kan, då kommer de sparas här i eh, Files, ja. alla aktiva du har. Och då kan du välja vilken av dem du vill skriva ut. Mm. Eller om du ska skriva ut flera saker så kan du bara klicka på och skriva ut en gång till. Ja, Precis. Eh, nu så bör vi kunna kolla på G-koden här och då ser vi hur den kommer skriva ut lagret som är längst ner. Och så kan vi se hur den kommer skriva ut lagren som kommer efter. Om du rullar ner lite så kan man zooma in lite också. där, det blir mycket snyggare. Titta där. Så kommer den skriva ut. Jo. Mm. Bra, jag tror faktiskt att jag avbryter den här utskriften nu, för vi har redan visat hur det ser ut när den skriver ut. Vi kan väl bara summera vad vi har gjort. Ja. Vi har alltså laddat ner Octoprint i den här lilla versionen som heter Octopi, som är en imagefil gjord just för Raspberry Pi. Sen har vi bränt den imagefilen till ett microsd kort Det microsd kortet ändrade vi inställningar i för det trådlösa nätverket Satt satte in det i Raspberry Pi. Yep. sen uppdaterade vi mjukvaran eh, och vi ändrade lösenordet och vi eh, satte på kameran och vi eh, expanderade filsystemet. Yep. Och vi reserverade IP-adressen. och vi reserverade IP också just det och Därefter gjorde vi de här inställningarna i eh, just Octoprint-mjukvaran där vi lade in just vår skrivare och vi lade in vår slicing-profil. Länkarna till eh, den här eh, Eh, ja, konfigurationsfilen. konfigurationsfilen eh, det hittar ni i våra show notes. Ja. Bra. Eh, vi kan också tillägga att du absolut inte behöver ha den här skrivaren, utan du kan köra flera olika 3D-skrivare. Till exempel Velleman eh, 8200, mm. Vertex, alla de här funkar också. Mm. Så att, eh, det är otroligt smidigt oavsett vad du har för skrivare faktiskt. Ja. Bra, vet du vad jag ska göra nu? Ja Mm. Okay, sure. Nu ska jag sticka till Spanien och sätta mig och skriva på nästa Hur funkar det?-bok. Du får jättegärna skjutsa med dit. Absolutely. Jag ska klippa den här filmen också. Men vi är tillbaka igen i ett nytt avsnitt av Hur funkar det?-podden den 16. Tror jag det är. Mm. Där vi går igenom mer om 3D-skrivare och du svarar på frågorna som har kommit in. Yeah. Så har ni några frågor, passa på att skicka in dem nu innan det är för sent till hurfunkardet.kjell.com. Ni kan självfallet också skriva till oss på kjell.com sociala medier. Då tackar jag så mycket för att du har lärt mig det här. Eh, tackar er så jättemycket för att ni har tittat och önskar er fortsatt trevlig dag. Tack för att ni har tittat. Hej då.